kan ta. Lyfta den. Jag behövde dammas. Tyvärr har fått inte kvar sitt gamla hölje, för det var maskrätet. Jo, så här ser den ut. Då drar man upp den här. Det är ju spännande. Den är ju, så vitt jag kan förstå, ganska så oförändrad. Och det är ju ändå så länge sedan. Det är nästan 100 år sedan. Mina föräldrar döpte den till Högvalla. Och det stod här uppe på Pontuspisen, Högvalla, men det är borta. Men annars är ju fönster och... Ja, det... Här var en granne som hade flera barn, och det var en flicka som var åtskilligt äldre än jag som tog hand om mig i flera tillfällen. Det var en bror till min mor som gifte sig, och på det bröllopet så träffades de. Och det var väl någon gång 1911-12 så. Var lite Tutte. Det var mitt smeknamn. Tutte eller Tutte. Hon var verkligen en mor. Jag hade ju väldigt lyckligt hem, måste jag säga. Mina föräldrar var... Jag var enda barnet och blev naturligtvis förfärligt bortskämd. Jag tror att mina föräldrar ville ha haft gärna en flicka också, men det blev inte så. Jag föddes 1915, och då hade ju första världskriget brutit ut. Min far, som hade järnhandel i Malmö,
Han tyckte det blev besvärligt med att åka tåg. Turerna var inte så ofta då, det var indragna. Så det gjorde att de beslöt att sälja villan och flytta in till Malmö. Och då fick vi en lägenhet vid Österportsgatan. I alla fall så, när vi hade kommit så långt så, nu får jag nog ta ett samtal. Jaha, hej hej. Var det något särskilt? Ja, ja då. Nej, det är senare. Ja, men det kan du nog få på museet. Det är exemplaret utav boken om urmakare, sidenblad. Där har jag antecknat ytterligare uppgifter. Ja, tack du. Hej.